Jag ska bestämma och tolka en 10, så du gör det på samma sätt. Jag ställer mig i inmatningsfältet och så skriver jag bara en 10 här. Då får jag 88 300 och det är 355 och det betyder då att efter 10 veckor så hade ungefär 88 400 personer dött. Så svar efter, eller vi skriver så här, efter 10 veckor hade cirka 88 400 personer avlidit. I spanska sjuka. Sådär.